Flickan med svavelstickorna heter den. Det är en gammal H.C. Andersson-saga, tror jag. Jävligt sorglig och samtidigt väldigt vacker. Den är liksom också väldigt estetisk. Svavelstickor, det låter också som någonting som är... Tändstickor låter ju kast nu när man har hört svavelstickor. Och sen så handlar det om en tomte i det här fallet. Ja, men han står ju här i gemaket. Här står han i Bergmans gemaket. Det är ju här gemaket. Och han är så här, han är vakten, han är grindvakten. The gatekeeper är han här. Och så är det så här, hallå. Den här tjejen då är liksom både ute och inne på något sätt. Alltså hon skulle ju egentligen bara vara utanför. Jag skulle ha lite blänk här. Så här. Men så blev det så här renässansfuskigt. Och så den här gamla ramen. Den var så jäkla dåligt skick. Så jag sprayade den med en guldspray. Stackars GP. Men jag tycker den är fin.